Vi har kommit fram till någonting som kallas för polynomdivision. Och då så dividerar man helt enkelt polynomer varandra. Och för att göra det använder man någonting som kallas för liggande stolen. Och nu för tiden, nu låter jag riktigt gammal här, men nu för tiden så är det inte lika vanligt att man går igenom liggande stolen tidigare division. Så då kommer den först när man läser matte 4. Och då så är det så här att den får man gå igenom för att man sen ska kunna dela polynom med varandra. Så, vi ska kolla på den här då. När vi har 592 delat på 16. Och det här tänker man, ja men det kan man ju göra med miniräknaren. Ja, det kan man. Och anledningen till att vi går igenom det här, det är helt enkelt bara för att man ska lära sig metoden för polynomdivision. Så att vi ska titta hur man dividerar polynom med varandra, eller förlåt, för hur man gör ut för den här divisionen. Och det är ju så här också, när vi har en division, då har vi alltid en kvot och en rest. Så innan divisionen så tänkte jag att vi ska kolla lite på de här begreppen. Se, jag drar ut lite också där. Så. Då ska vi se, vi har division med tal. Och nu blir det riktigt basic. Dividerar vi 15 med 7, då får vi kvoten 2. Eftersom 14 genom 7 är 2. Och vi får en rest som blir 1 kvar då. Och då kan vi skriva det här som 15 är 2 gånger 7 plus 1. Där kvoten är 2 och resten är 1. Och ska man skriva det här rent allmänt så kan man skriva så här. Om vi dividerar A med B kan vi skriva att A är lika med en kvot K gånger B plus R som är rest. Och då kommer vi, sen där kommer vi kolla på det här lite mer i matte 5 också. Om resten är 0 då betyder det att A är jämnt delbart med B. Till exempel 14 är delbart med 7, då får vi 14 2 gånger 7 med resten 0. Nu ska vi gå tillbaka och titta på det här exemplet som jag skrev här nu. Då ska vi göra liggande stolen. Då börjar vi här och kollar 16. Vi ska dela 592 med 16. Och då så kollar vi först på, kollar vi först på 59. Hur många gånger går 16 i 59? Jo, 3. För att 3 gånger 16 är 48. Så då får vi först här uppe skriver vi den kvoten som är 3. Sen tar vi 3 gånger 16 igen. Och då får vi 48. Så. Och då så ska vi då dra bort 48 här. Då ser vi 5 minus 4 det är 1. 9 minus 8 det är också 1. Och sen har vi en 12 kvar där. Och nu är det så här att 112 är faktiskt jämnt delbart med 16. 16 gånger 3 är 48. 16 gånger 4 är 64. 16 gånger 5 är 80. 16 gånger 6 är 90, 16 gånger 6 är 96. 16 gånger 7 är 112. Så då får vi jämnt här. Vi får då 112. Och då går det här jämnt ut. Så alltså kan vi skriva 592 som 37 gånger 16 med resten 0. Så vi ser så vi får det i bild också. Och sen är det ju så här att man kan, en del kan faktiskt tycka det är lättare att göra den här divisionen med polynom än med siffror. Så vi ska kolla lite här nu på sådana exempel. Men innan vi gör det, då kan man säga så här. Om ett polynom p av x är delbart med a minus x, x minus a, alltså att det är en faktor i polynomet. Då kan vi skriva det här polynomet som x minus a gånger q av x. Och då är q av x en kvot. Vi ska kolla på lite exempel på det här. Bestäm kvoten q. Nu har vi alltså här polynomet x upp till 4. Plus x upp till 2 minus x. Och sen delar vi det på x.
I det här fallet behöver vi inte utföra någon polynomdivision. För om vi kollar först här då. Ja, vad har vi gemensamt? Jo, x finns ju överallt. Om vi kollar på x upp till 4, den kan vi skriva som x gånger x upp till 3. X i kvadrat, ja men det är x gånger x. Och sen minus x. Ja, då har vi ju minus x till 1 gånger x. Och sen så delar vi på x. Och sen kollar vi här, okej. Okay. Här uppe så har vi x överallt. Så vi kan bryta ut x här. Så vi bryter ut x där. Vad får vi kvar? Jo, vi får x upp till 3 plus x har vi här kvar. Och sen har vi minus 1, för nu har vi brytt ut x. Och sen delar vi det här på x. Så. Och då så ser vi att vi har x både täljare och nämnare. Och då kan vi alltså förkorta bort x. Så att vi förkortar bort det. Och då står det x upp till 3 plus x minus 1. Så det här är alltså våran kvot. Då ska vi ta en annan här. Vi ska ta C-uppgiften. Och då kommer vi inte så lätt undan här, utan nu måste vi göra en polynomdivision. Men polynomdivision brukar, även om man inte har gjort liggande stolen, så brukar polynomdivision gå ganska bra. Jag kommer ihåg att det var nog ungefär kanske 8 år sedan när jag jobbade ett tag på Uppsala universitet, och då var det många, på den tiden så läste man ju matte D, och då hade många inte gjort någon polynomdivision. De hade aldrig sett liggande stolen, men det faktiskt ingen hade problem med att lära sig just det här när man har två polynomkvoter mellan dem. Det är nästan svårare faktiskt att lära sig liggande stolen med tal. Vi ska se nu här. Vi har då, ska vi kolla på den här. Nu måste vi ha liggande stolen. Okej, liggande stolen. Här så skriver vi det vi ska dela med. Vi ska dela med x minus 2. Då hamnar den här. Och sen vad är det vi ska dela? Jo, vi ska dela x upp till 3 plus 2x kvadrat minus 8x. Detta ska delas med x minus 2. Och då får man göra så här. Man börjar alltså med x och kollar på det. Hur många gånger går x i x upp till 3? Jo, x upp till 2 gånger. Eftersom x upp till 2 gånger x, det är lika med x upp till 3. Och då så tittar vi här, okej, okay. Gör vi lika som när vi hade med tal. Då ska vi nu ta minus x i kvadrat gånger x där. Då får vi x upp till 3. Och då kommer ju den här att försvinna. Sen tar vi x i kvadrat gånger minus 2. Så. Och då ser vi att x kvadrat, x upp till 3 minus x upp till 3 är 0. 2x kvadrat minus minus 2x i kvadrat, det blir 4x i kvadrat minus 8x. Och då tittar vi här nästa gång. Okej, nu ska vi alltså kolla på den här vi har kvar. Och då ser jag ju 8x kvadrat, 4x i kvadrat minus 8x. Då vet jag att jag kan alltså då dela 4x i kvadrat. Delar jag det med x, då kommer jag få 4x. Så då får jag 4x. Sen kommer jag få 4x gånger x, då har jag 4x i kvadrat. Men jag måste ta 4x gånger minus 2, då får jag minus 8x. Och då ser jag här att det går jämnt ut. 4x i kvadrat minus 4x i kvadrat, det är 0. Minus 8x plus minus minus 8x blir 0. Så då är jag klar med den. Och vad skulle vi göra? Vi skulle bestämma kvoten. Ja, kvoten, det är den här det. Så kvoten q av x, det är x kvadrat plus 4x. Så. Ska
Ska vi se då. Jag tänkte att jag skulle ta en till uppgift innan vi slutar för den här videon. Och då var det 2057. Det var den här. Och den såg ut på följande sätt. 2057. Då ska vi dividera. Dividera. Jag kan zooma ut lite här. Det är onödigt stort. Så. Då står det så här. Vi ska dividera p av x, polynomet av x, lika med x upphöjt till 4 minus 3x kvadrat minus 2 med x minus 1. Och skriv på formen p av x är lika med a minus x minus a gånger q av x. Väldigt vad den där laggar nu. Vi ser så. Se då. Så tar vi bort den där. Så. Plus R som är en rest. Går det inte jämnt ut då får vi en rest. Det var ju tidigare där jag räknade. Vi kollar på alldeles nyss. Då blev resten 0. Då gick det jämnt ut. Men det är inte sagt att resten blir 0. Så då ska vi kolla på det. Vi ska alltså då utföra först polynomdivisionen. Vi ska dividera den här. X upphöjt till 4 minus 3x upphöjt till 2 minus 2. Den ska divideras med x minus 1. Då ska vi göra så här. Vi kollar först på x här. Hur många gånger går x i x upphöjt till 4? Ja, det går x upphöjt till 3 gånger. Eftersom x gånger x upphöjt till 3 är x upphöjt till 4. Sen kollar vi här då. X upphöjt till 3 gånger x. Det gör det x upphöjt till 4. X upphöjt till 3 minus 1. Vad är det för någonting? Jo, det är minus x upphöjt till 3. Och sen så får vi 0 här. X upphöjt till 4 minus x upphöjt till 4 är 0. Minus... ska vi se här då. Minus... 3x upphöjt till 2. Men jag skriver den här först. Jag skriver först plus x upphöjt till 3. För den har jag här. Sen skriver jag minus 3x upphöjt till 2. Man brukar alltid skriva de här i fallande ordning. Sen flyttar jag även ner minus 2an. Nu tittar jag på det där. Okej. Nu ska jag dela x upphöjt till 3 med x. Och då får jag x upphöjt till 2. Sen efter det så ska jag ta x upphöjt till 2 gånger x. Då får jag x upphöjt till 3. Sen så ska jag ta x upphöjt till 2 gånger minus 1. Och då får jag minus x i kvadrat. X upphöjt till 3 minus x upphöjt till 3, det är 0. Och sen har jag minus 3x kvadrat minus minus x kvadrat. Då får jag alltså 3x kvadrat plus x kvadrat. Alltså får jag minus 2x i kvadrat. Minus 2, för 2an den faller bara ner här. Så den har inte hänt någonting med. Och nu är vi nästan klara här då. Då tittar vi på...
Då tittar vi på ska vi se, då tittar vi på den här. Minus 2x uppe till 2. Då delar vi det på x. Då får vi minus 2x. Så tar vi minus 2x gånger x. Då får vi minus 2x i kvadrat. Men vi måste ta minus 2x gånger minus 1. Alltså då får vi plus 2x. Då kommer vi att få kvar, de här tar ut varandra. Minus 2x kvadrat plus 2x kvadrat är 0. Minus 2x i kvadrat minus 2. Det är det vi kommer att få kvar. Då fortsätter vi. Då är vi nästan klara. Minus 2x delat på x. Ja, vad är det för någonting? Jo, det är minus 2. Minus 2 gånger x. Det är minus 2x. Minus 2 gånger minus 1. Ja, det är plus 2. Och kollar vi här då. Minus 2x plus 2x 0. Minus 4. Förlåt, minus 2. Minus 2, det är minus 4. Så då ser vi här alltså att kvoten q av x, det var x upp till 3 plus x kvadrat minus 2x minus 2. Resten är, det är minus 4. Och om vi delar ett polynom här med ett första gradspolynom, ja, då kommer vi att få, vi kommer att få, resten kommer att bli ett tal helt enkelt i det här fallet. Så då ska jag skriva upp det här nu också då. Vi hade så, vi har kommit fram till detta. Resten är minus 4. Och kvoten är det här polynomet. Då ska vi skriva upp det också då. Så att polynomet här är A. P av x är alltså då lika med x minus 1 gånger kvoten. Som var x upp till 3 plus x upp till 2 minus 2x minus 2. Och sen så tar vi resten, skulle vi lägga på här. Den var minus 2. Då har vi alltså skrivit det här på den här formen. För det stod i boken, det var det att vi ska skriva, ska vi se, här har vi det. Jag får ner det där, här. Vi skulle skriva den här, dividera de här polynomerna med varandra. Jag ska zooma också lite så att, att ni ser vad jag pratar om. Så. Vi ska dividera det här polynomet x upp till 4 minus 2x, 3, 3x kvadrat minus 2 med x minus 1. Och sen ska vi skriva på den här formen. Just det, och det har vi alltså gjort. Och nu ska vi bestämma p av 1. Och då så blir det ju så här att p av 1, ja, det faktiskt blir inte så jättejobbigt, för att bestämmer man p av 1, det man ska göra då, det är ju att vi ska sätta in 1 istället för x. Och vad är det som är så bra med det här då? Jo, det som är så bra med det här är ju att allt det här kommer att försvinna. Hela det här kommer att försvinna. Så vi får 1 minus 1. Det är ju 0. 1 upp till 3 plus 1 upp till 2 minus 2 gånger 1 minus 2 minus 4. Så att hela det här kommer ju att bli 0, eftersom 1 minus 1 är 0. Så att det här, hela det här blir minus 4. Och vi kommer nästa inspelning kommer vi prata om någonting som kallas för faktorsatsen och restsatsen. Och då kommer vi att gå igenom det här lite noggrannare. Så. Just det. Mm.
då. Det var väl i stort sett det jag tänkte gå igenom. För den här inspelningen. Så att de inte blir allt för långa.